dagens och välkomna till dagens begivenheter. Idag är vi på Tjolöholms slott för vi tänkte ju, eller jag hänger med på äggjakt helt enkelt. Och jag har sett äggen, de är så här stora. 125 spänn som man köper kartan för så man kan hitta äggen. Undrar om de har markerat bort äggen som hela dem. Men här är ju lite festiviteter. Nu undrar jag var familjen går. Men då har vi glassståndet där nere. Går du kolla där. Se om vi kan hitta några ägg idag då. Häng med. Ja, vilket håll ska vi? Jag får se. Jag får se. Vilket är norr och vilket är söder på den här kartan? Du som är en gammal orienterare i botten. Ja, man brukar väl inte vara ut. Ja. Men när hon sa att detta var så på det här. Det, det blåser. Ja, det är den långsträckan här. Men det är ju väl den ute här antagligen. Ja, vi går där. Nima! Det går allihop. Ta alla äggen. Ja, så kan ni komma hit gratis. Nej, 40 spänn får de parkera. 165 spänn totalt då med parkeringen. Jag tycker det är lite konstigt, 10 kronor i timmen eller minst avvis 40 spänn. Borde vara 10 kronor i timmen kan jag gå med. Ja. Ta med ägget och låt det ligga kvar. Det är det säkert. Var det det vi skulle ta med? De var tvungna att skriva. Vi ska väl få gula för det är gult. Och så är vi på den promenaden, orange där. Så det första ska vi skriva ett K. Vad kan det bli då? Klaras promenad. Jag tänkte mest att det skulle bli fjärde oss IF. Det är 8 bokstäver så det var nästan. Ja, ja, då går vi vidare. Ägga på. Vad är det, Nima? Vad är det där? Nästa ägg. K hade vi där. Ja, det kan man fråga sig. Var det här inne? Jaha. Jag trodde det var längre fram. Det var inte så jättelångt emellan dem. Rör ej ägget. Låt det ligga kvar. Tack för visan. Vi inte flyttade lite bara runt busken där. Ja, jag kastade in det. Det blir skön nu bara. Nej, bakom det där trädet typ. Nej, men bara flyttade det 10 meter. Det är svårare för dem att hitta nästa då. Så vi vinner. Ja, det är klart alla kanske vinner. Ja. Spring och gör det, Jonis. Ja, man måste ju gå av sig helgens godis på något sätt så... Det här är väl bästa sättet kanske. Så måste man vara ute med det. Det är solen lyser och det är härligt. Blåser lite men... Eller det är minusgrader och regn alltså. Eller minusgrader och snö eller värre. Och så får man umgås med familjen lite på påsken. En perfekt camping. Så. Andra sidan. Det är lysande.
Har du inte tänkt på det förut? Vad var det, Jonis? L. Kålpudding. Blir det då? Vi ska kolla på kartan att vi ska gå en sån. Vi går båda hållen. Ja, men den går runt där hela omkringen. Okej. Var är vi någonstans då? Nästa ägg. Där. Vad är nästa ägg då? Det där. Vi kan gå dit eller dit. Ja, då går vi rätt hållet. Vi går rätt hållet. Det var ju någonstans i mitten på den sträckan fram till havet. Ja. Där har de andra är där borta ungefär. Säkert. Det är bara att följa efter några andra. Så jag har inte behövt köpa kartan. Vi kan bara kopiera den här. Ja. Vi kan bara låna den här kartan. Vi bara kopiera den. Hittar du ägget, Jonis? Hittar du ägget eller drack du dricka? Här är jag tror du drack mest dricka, ja. Myrbo? Ja, det här är en naturkanal så att... Åh, det är pissemyror. Kolja. Kolja, aha. Ja, man kastar om dem också. Det blir en liten rebus då man tror. Nästan. Undrar vi är intelligens nog för att skjuta ett ord av det sen. Det är väl återstår att se. Den är liksom i spetsen så den är nog längre fram här. Ja. När stigen vänder och går tillbaka så kan jag. Ja. När stig vänder och går tillbaka. Ja. Åh, vad tjusigt. Naturbilder. Hon tror att hon är en katt och ska... Nej, inte på bordet väl. Vadå? K-L-J-L har vi nu då. Ja. Kålsoppa. Åh, får man sitta några minuter eller? Vad konstigt att man lägger i trädet. Åh! Då är inte förbi sitt ägg. Vad blir det då? Får vi reda på det? Här var ju skönt. Här låste ju inte i alla fall. Ska du fyra ägg kvar då? Ska du ta den sen? Hej Nima! Men då är jag törstig. Jaha. Där åkte kartan iväg. Jag försvann 125 sen. Ja. Det är klart att vi ska gå samma väg tillbaka. Fast inte uppför backarna, men hon vill gå längs havet. Vi bor ju vid havet. Björkved. Oj, oj, oj. Perfekta stammar. Inte för höga och inte för låga. Perfekt. Ja, nu är det bara ett ägg kvar. Sen är vi färdiga. Vad blir det för ord? Jag vet inte. Om du tänker att det är i påsk nu, eller hur? Det handlar om någonting om påsken säkert. Kålsippa. Titta så här. Och? Lilja. Påsk. Har vi där? Lilja. Ja, precis. Lilja. Då har vi använt alla orden. Då får du skriva påsklilja där under.
Men kan du... Så får du inget ägg, du får inget ägg, du får en påsklilja. Vad skriver du påsklilja? Men jag kan inte stava det. P? Ja, jag skriver. Man kan bokstavera det lite. Ordet blir... Påskskakaflaska. Påskmust. Är det bubblar i? Ja, är det ägget? Jaha, det blev som Elinor ville. Jag är inte förvånad. Jag vet inte, nu för tiden så är jag väldigt trött faktiskt. Jag vet inte. Jag behöver nog semester tror jag. En lång semester utomlands i en solstol med en kall öl. Eller pension kanske till och med. Ja, gött det har varit. Jag behöver vinna några miljarder. Eller miljoner. Jag köper mig ett hus utomlands och spenderar som, eller vintern där. Kommit hem och jobbat på sommaren bara typ. Någonting. Jag får något att göra. Det är det man tror är att kanske att livet blir bättre när man inte behöver jobba, men det har blivit ganska tråkigt tror jag. Antagligen. Men man får drömma, det måste man få. Alltså jag visste inte att det ingick bergsklättring i det här. Och så säger de nu att vi har gått fel väg också. Så vi har gått längre än vad vi trodde. Men jag ser slottsmuren där borta så vi är på väg. Åh nej, vi går upp för igen. Varför går jag med på såna här äventyr? Oj, stannet. Jaja. Man får frisk luft i alla fall. Vad är påskägget då? Oh, wow! 125 spänn för det lilla. Vad är det i då? Godis. Nej. Nej, gå ner nu, man. Jaha. Var det värt 125 spänn? Tycker du det? Det var gjort av guld. Nej, det är det inte. Här, håll det så ska jag ta en godis. Och poff! Från det ena till det andra. När vi kom hem så lyckades jag muta till mig pizza. Lite ammanskål. För vi var hungriga och sen så var vi trötta. Och jag har bara vilat sen där, så kan man väl säga. Det händer inget mer. Jag har bara käkat och sett på tv och haft det mysigt. Och... Fyra dagars ledigt har bara... Det är fyra dagars jobb som kommer gå så sakta. Så... Alltid lika trevligt att ni är här och följer oss på påsken och livets gilla gång här i det här huset där vi har det spännande varje dag. Men det var en trevlig dag. Vi fick vara ute, vi fick njuta av vädret. Men imorgon drar man på sig påskkläderna igen. Så vi säger varje sekund är en chans att ändra allt och naturligtvis, som vanligt. Tjingeling, badring. Hej då!